Se, 2 kast. 2 kast. Der er det samme. Ännu en dansk vän som var på fisk på Evian. Måste vara bland de första kasten. Slutpunkt 5. Bra jobbat. Det er 2 ret ned fra. Helt ind på kanten her. Hur många kast hann du göra? 2. 2. Hoppar nästan på land. Jag hade sluppit till hovaren där. Ja. Han hoppar nästan upp på land. Hold Lindeberg. Nu var det ikke så længe. Du siger bare sikkert. Nej. Tak for hjælpen. Åh, fy! Grattis! Tak. Høj, høj. Bra jobbat. Det gick fort. Det var flot kast. Se, 2 kast. 2 kast. Fy. Der er det samme. Nu er det samme, bare. Känns det då? Jamen det kendes Bra jo fint. börja. Direkt här. Det er jo dejligt, og 2 kast så får makkeren fisk. Det kan jo ikke være bedre. Når vi kommer fra Namsen med ingen fisk, så det er fantastisk. Det er dejligt. Men det är jättefint förhållande just nu. Ja, det er det. Det er Ja, helt bra gjort. Ja, det var fint. Snyggt. Sådan. Ha en fisk. Og du har en lille slynge og det hele, det er klart. Ja, det är... Ja, Der må I prøve. Nu skal I fiske. Ja. Nu er vi kun 4 tilbage, hva'? Han på det der, på jeres gruppe, ham med Martin. Han går längre ner. Ja. Han kommer hit sen. Usch. Han får inte komma hit. Ja, flyt punkt 5. Det prøver vi. Ja, det är bra. Ja. Jag bytte till punktlinor faktiskt. Okay. För jag såg Ja, for du så, de fik, ja. Ah, den er de slank, fick hva'? på... Han är Den fin.